Först och främst tycker jag är jättekul att få träffa er på detta sätt igen. Och Alexander på ett litet syskon som kom 11.24 och vägde ungefär, eller exakt 3400. Och var lika lång som Alexander på 49 centimeter. Stolta 49 centimeter. Och mamma och lilla barnet mår såklart jättebra. Och jag tror Alexander blir väldigt glad över att han har fått en liten lillebror. Det har varit en liten pojke.